Hej allihopa och välkommen till en ny video. Idag som ni ser i titeln så kommer det bli en Shein-haul. Så jag har först ett paket här och sen har vi ett annat. Det här kom idag. Okej, så jag beställde här då 10 februari och den skickades iväg 11 februari. Och idag är det 23 februari. Så alltså, wow. Det här gick så snabbt. Alltså, det andra kom typ förra veckans tisdag. Så det kom 16. Alltså shit, det har bara gått jättesnabbt. Men det klagar jag ju verkligen inte på. Alltså det är ju shit nice. Men yes, nu tycker jag inte att jag ska babbla så mycket mer. Men ja, jag kommer då att visa plaggen ifall det är liksom ett klädesplagg jag tar upp. Och sen så kommer jag berätta liksom vad det kostar. Okej, så jag tycker vi börjar med det här stora paketet. Och jag har då hämtat det idag så att jag har inte öppnat eller sett tidigare. För det blir ju mycket roligare då. Så här är det då helt ihoptryckt massa. Ska vi börja med den här? Men vi kör direkt på en mega grej här. Så det kommer ju då i de här påsarna då, som vi vet i det här laget. Och då har jag helt enkelt beställt hem en jacka. Alltså jag vill ha en sån här beige puffig jacka. Så att ja, den här hittade jag på hemsidan och den verkar ändå nice beige. Alltså den här dragkedjan är ganska gul. Ja, den är mycket gulare i jämförelse med jackan. Men alltså jackans färg. Färgen var riktigt nice. Och ja, jag betalar då 27,93 dollar för den. Den kostar egentligen 33, men jag hade en sån där rabatt som man får där då. Typ alltid när man köper någonting. Men ja, jag köpte typ i dollar så att jag vet inte riktigt euro vad det var. Men yes, nu testar vi på. Okej, jag tar av den här så man ser bättre. Men alltså shit. Alltså det känns också som att jag har väldigt mycket så här 80-talskläder nu. Men det är ju det som är inne. Men alltså nu börjar det bli extremt här. Så yes, så här ser den då helt enkelt ut. Hör den här fickor. Jag menar så shit nice färg. Nu har jag ju då också beige byxor här. Men det är mycket mörkare beige. Men liksom här ser ni jämförelse med vitt. Så alltså färgen älskar jag. Alltså verkligen jättefin. Det är bara den här som är lite ful faktiskt. Nej men alltså den här kommer jag definitivt använda. Enda är att den ska vara också att man ska kunna spänna här ner. För att den är liksom lite lös nu. Så att det kommer som in kyla. Men okej, nu kör vi nästa. Okej, till näst kör vi på det här. Just ja, jag beställde hem underkläder. För att ja, jag tänkte att den bralet, nu har jag ju i och för sig lagat en själv. Men ja, alltså oj, den var riktigt snygg ändå. Men gud, den kanske var, kommer vara lite för stor runt midjan. Men alltså, så här ser den i alla fall ut. Ja, det är väldigt mycket spets och sådär. Alltså, jag kommer ju inte visa den här på. Nej. Och sen ser underdelen ut såhär. Men alltså, 17, det här fram. Ursäkta, men hur smalt är inte det här? Så de här vet jag nu inte, men den där bralletten såg ju faktiskt riktigt nice ut. Underkläderna kostar 6,79 dollar med rabatt och utan rabatt 8 dollar. Okej, sen kan vi köpa det här. Ja, jag har ju då råkat köpa två. Ja, jag såg ju inte då att jag råkade klicka i två stycken sådana här kepsar. Så att jag vet inte riktigt vad jag ska göra med den där igen nu, men ja. Den ser i alla fall ut så här. Alltså jag trodde att den skulle vara lite ljusare. Men jag trodde att den skulle vara lite ljusare beige. Den är ju jättemörk. Men ja, jag har inga kepsar så jag tänkte att, ja, alltså. Alltså jag hatar keps egentligen, men ja, alltså den är lite stor. Men jag har ju bara en superminsta skiva också. Men det är därför det är bra att jag kan justera. Men alltså liksom, är inte det här snyggt? Okej, nej, den är... nej! Den ska ha varit mer platt. Nu är den så... Nej! Okej, jag hade tänkt att det skulle vara snyggt som så här från sidan om man tar en bild. Liksom, den här outfiten passar det till. Men I don't know if it's too dark. Ja, alltså den är liksom så hög. What the actual? Okej, så den här kepsen kostar då 2,55. 3 euro utan rabatt då. Det blir 6 euro för det är kepsa eller 6 dollar då. Vi får nog hoppas att det kommer till någon annan vändning. Okej, nu är jag väldigt sugen på en väska. Alltså, det här är ju, ni vet, det här. Men nu är jag kanske man får ut den lite så går det. Men gästen ser ut så här, alltså. Jag tänkte att den ska vara lite längre ner ändå. Eller?
Så här ser den. Det kanske blir bättre om man har i några grejer, men ska vi lägga i någon parfym här nu. Alltså den är ju rymlig, så att alltså, på det sättet är det jättebra. Den här kan jag ju som ha kameran i och allting jag behöver, så att den är ju perfekt på sommaren liksom till mig då. Men jag hoppas att formen blir liksom bättre då. Den är nog helt snygg för den ju nog ändå. Ja, den får nog godkänt. Så den kostar 8,49 dollar. Ja, just det här banden kom. Så man kan lägga runt i. Ja, kanske man knyter det typ i det här hålen då. Så att då går det ju att ha den lite längre. Det var ju ändå bra. För den där guldkedjan är ju också snygg att bara ha och hänga där. Jag tänker att vi kan på samma gång bara ta en likadan. Fast beige. Men alltså, vad är det med de här beige färgerna? Alltså den var ju jättemörk. Den var ju som inte ljus beige som det såg ut. Ja, här är det här bandet igen. Det är ju en exakt likadan. Så här ser den ut. Liksom samma här. Alltså den är ju som verkligen mer åt bruna hållet. Så på så sätt var den ju verkligen inte som på bilden. Men ja, den kostade då samma som förra. Så det var 8,49 dollar. Okej, sen kör vi en till beige sak. Alltså den här vill jag verkligen ska passa. Den ser inte riktigt ut som att det är något, eller? Den här kostar med rabatt 3,40 dollar och utan 4 dollar. Så yes, men alltså jag vill att den ska vara som min, den här blåa. Bara ett beige, för jag vill ha en beige eller som sådär vit mössa. Men alltså det finns ju ingenstans. Så jag fattar inte. Inte sån här som liksom den här blåa jag har som har så här tjockt och sen är lång. Den här tror jag inte kommer vara så jättelång, men... Och sen här fram står det two wrongs don't make a right everybody. Nej, ja, det var nu inte den jag... köpte jag för, men man kan ha båda vägarna, så jag kan ha den här fram om jag vill. Men alltså vad fan? Nej! Det var som att den här var för högt upp, så kanske jag testar den andra vägen. Alltså det ser bara ut som en typ rånarmössa. Så jag skulle vilja att den skulle vara typ lite, så här skulle jag vilja att den skulle vara. Men inte så här shitans tight. Jag vet inte med den här. Jag kommer typ säkert använda den ändå. Men jag gillar den ändå inte ens så mycket. Jag får nog ha det här, den här vägen i alla fall. För att det där svarta blev typ så långt upp. Och jag vet inte. Så ja. Okej, sen kör vi det här. Det här är då ett set med både kjol och topp. Och det är ju ganska business going on. Yes, så här ser toppen ut då. Lite kroppad. Ish. Ni ser här att den här skulle som passa perfekt med det här. Alltså det är beige överallt. Nej, men alltså, jag gillar verkligen beige nu. Och sen till det så är det då en lite längre kjola. Så det här får man ju hoppas att passa då. Men den var väldigt lång. Men yes, vi byter om till det här. Okej, så här ser den då ut. Alltså, det var ändå nice. Den är bara väldigt ljus. Men alltså den sitter verkligen skitbra. Då så ser man liksom igenom hur mina trosor går. Hur ser det ut tillbaka? Ja, alltså man ser ju kanten här. Yes, men alltså, ja, så man ser ju om det går ut någonstans och shit. Och ja, den är väldigt lång som ni ser. Men den satt ju bra ändå. Det tänker jag inte att den ska göra. Men jag tänker att sen när man blir brun, då kan det här ju vara shit nice. Så jag tackar på att se hur den här ser ut på sommaren. Alltså man ser ju igenom här min BH. Så jag måste nog ha typ beige eller något sånt där. Ändå väldigt nöjd. Vad kostar den? Vänt. Den kostar 11,88 dollar med rabatt. Och 14 dollar utan. Men alltså jag blev ändå positivt överraskad för det här. Tänk om de skulle sitta ännu tajtare. Om de liksom skulle vara så här. Damn. Sen till näst så tar vi bara lite boring. Men ja, en keps. Jag vet inte, jag bara kände att jag ville ha kepsar. Alltså jag tycker det är typ så snyggt. Men alltså jag gillar inte på mig själv så att det, Men jag känner väl att jag måste ha alternativ i alla fall. För jag har inga kepsar. Den här är i alla fall så svart. Och sen här bak är det så där vitt. Jag tyckte den var lite cool. More and more, står det. Och sen här på sidan är det text och det står whatever makes you feel the sun from the inside out, chase that. Varför har jag köpt kepsar? Men den här var ju ändå lite bättre att den inte är som så hög. Men alltså kepsar är inte min grej. Och jag gillar inte att mina öron kommer som ut, man för hej. Men ja, den här kostar 3,40 dollar med rabatt och utan 4. Så jag känner mig som Emil Lönneberga nu. Men alltså jag gillar ändå formen lite bättre på det. Den här än det där beige. Oh shit. Ska vi köpa det här? Alltså.
det här. Jag vet inte om jag ens vill ha det på mer. Så jag vet inte vad jag höll på med. Men okej. Vi har ett par freaking sån här plädar. Alltså jag såg att folk hade svarta sån här och det var typ skitsnygga på. Så jag bara, jag vill ha det. Alltså jag vet inte vad jag håller på med här. Jag har beige och brunt överallt nu. Det kostar $19.52. Med rabatt och utan 23. Och ja, jag har då minsta storleken i allt. Så de händerna har jag excess. Så let's change. Okej, alltså de passar ju helt bra. De var ju bra längre ändå. Men alltså de är som... De sitter ju tight och sådär. Och alltså det är to liksom här. Men sen i midjan är det liksom lite stora. Så midjan är väl främst. Ja. Men sen annars skulle de vara skitsnygga. Ifall jag ska bara få ihop det här, men jag vet inte hur jag ska fixa det. Ja, som ni ser här, att det är som ganska galligt ändå. Så att om jag sätter mig ner så är det liksom koko. Men ja, jag är ändå glad jag köpte det. Alltså det här, de händerna två ihop var ju shit nice. Och det typ ser ut som att jag ska ha slingit nu, så att that's also nice. Riktigt nöjd ändå. Alltså det här är ju som ganska annorlunda. Men det är nice. Ja, just ja. Är det väl? Sen tar vi det här. Okej, okay, så det är då ett set. Så här har vi byxorna. Ni vet, det är så här riktigt lurvigt. De här är lite gula då. Jag vet inte, det kanske var på bilderna. Men ja, så det är utsvängda. Folk har problem med att de var korta. Men när på mig var det nog... Eller så såg jag just att när det kommer nog vara bra. De här kostar $18.67. Med rabatt och utan 22. Det här var i storlek S. För det fanns bara S. Så ja, så ser den där... Nedre delen ut och sen övre delen är liksom så här basic. Men jag tänker att tänk, alltså det är ju som jättemysigt. Men skulle inte också vara riktigt snyggt att bara ha det och sen en liksom läderjacka på och sen typ en svart keps över. Jag tänker Instagram hela tiden, alltså nej. Men alltså wow hörni, det här var så över förväntningarna. Jag trodde inte det här skulle passa alls nå bra, men alltså, men ja, så där ser det ut och sen här. Alltså, det är jätteskönt. Det passar ju på riktigt, riktigt bra. Ska jag testa på en läderjacka på det här bara för att... Men alltså, wow hörni, det här passar ju skitbra. Alltså, det blev ju på riktigt skitbra enligt mina förväntningar. Alltså, liksom hur det skulle se ut. Det gjorde ju så att det direkt så liksom fancy ut ändå. Så tar man den här och ska ha en svart keps. Ja men alltså det här passar ju. Nej men gud. Verkligen nice. Det här var ändå en av de sakerna jag bara nah, kanske jag inte ska köpa det. Jag är så klar att jag gjorde. Alltså wow. Nu har vi bara två grejer här. Vad är det här? Jag beställt en beige sån här topp. Och en vit exakt likadan. Alltså jag har helt glömt bort att jag hade ju en typ sån här vit-ish. Alltså som jag hade köpt från Shein förra gången. Men ja, ni vet det sån här. Bara att den här har nu då istället en sån här liten krage. Den förra var utan. Så det var som sådär då. Men jag tänker att jag behöver nog bara testa ena. För det är ju exakt likadana. Så ja, men okej, okay, det kostar $5.10 på rabatt då. Den här smälter ju verkligen in med min hudton här. Okej, okay, så här såg den ut. Alltså det var nog nice. Bara att det är en som man borde inte ha riktigt. Den här BH:n, den får som så här inåt här. Ni ser what the fuck. Men ja, så här ser den då ut. Helt basic, men nice. Och sen till absolut sist. Och då har vi ett helt eget paket för den faktiskt. Okej, okay, så det här är då en lång stickad tröja. Fast jag vet inte hur lång den är. Ja, men den var ju ändå lång. Så den har såna här polo här, armar. Ja, det är inte heller tror jag för lång alltså. Men den är inte som så här vitvit utan den här är nog mer naturvit. Den här är ganska samma som de här byxorna så det är liksom lite gulare. Ni kanske inte ser så jättestor skillnad. Den här är nu inte heller vitvit. Okej, här ser ni vitvit. Ja, nej. Okej, men den här kostar då $16 på rabatt och 24 utan. Det fattar jag inte hur det kunde bli så stor skillnad. Men jag gissar att den hade typ rabatt på sig redan från förr. Men yes, nu testar vi. Okej, okay, så här ser den då ut. Alltså den var ju väldigt bra längd. Den är som inte för kort och inte för lång heller. Men ja, den här tycker jag ju då att man ska ha typ något bälte till. För att det här tycker jag blir ganska tråkigt. Okej, okay, så här ser den då ut med det här bälte. Som jag brukar gilla att ha på sån här. För den liksom...
lite mer speciell. Men alltså jag gillar verkligen det här. Alltså jag gillar färgen också. Och kragen. Alltså den var lite lång. Så jag lägger typ dubbla här. Eller lite ish. Ni ser där. Men yes. Very nice. Den här kanske jag inte nu har i minus 21 grader. Men sen mot våren blir det här nog riktigt bra. Ja, den är ändå i ganska tjockt material. Okej, så där hörni, det var då helt enkelt allt jag hade att bjuda på idag. Det blev vissa floppar och vissa blev faktiskt väldigt bra. Men yes, så jag hoppas verkligen att ni har gillat den här videon. Tumma upp och kommentera för fler Shein-videos. Men det var jättekul, alltså det, man blir ju lika excited varje gång. För man vet ju, man har ju ingen aning om ifall det ska bli en flopp eller någonting riktigt bra. Men yes, jag hoppas verkligen att ni har gillat den här videon. Så glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så syns vi i min nästa video. Hej då!